Så, då är vi igång. Hur är läget, kulan? Det är bra, tack. Hur är du själv? Det är bra. Fin kväll igår. 6-8 speltips inne. Bobby satt 8 rätt. Det var ingen utdelning där inte, men vi går mot större vinster idag. Ja, verkligen. Det gör vi definitivt. Kul. Vi har 6 matcher i SHL som vi ska snacka upp och sen så har vi 2 matcher i NHL. Vi sätter igång. Brynäs-Skellefteå. Brynäs som har 4 raka torsk, eller förlåt, 4 förluster på sina 5 senaste. Tar sin slutspelsplats. Nej, alltså jag menar, de som har följt mig vet ju att jag inte har varit jättepositivt inställd till Brynäs generellt. Jag tycker inte att de har ett jättebra lag. De fick ju bra boost när de bytte tränare i höstas. Men jag tycker att Brynäs tyvärr inte är tillräckligt bra för att gå till slutspel. De kanske kliper någon av de sista platserna, men jag tror man kommer gå ett ganska snabbt respass där ut. Lite som du var inne på, de har ju torska 4 av 5 senaste, 3 raka torsk. Men jag menar, det sticker ju verkligen ut hur usla man var mot Mora senast. Man torskade 6-1 mot Mora. Det är ju så fruktansvärt dåligt så det finns inte. Skellefteå då? Ja, Skellefteå, precis. Haft lite oflyt senaste tiden, har ju inte jättebra form heller. Nej. Men jag såg dem senast mot Färjestad och jag tyckte absolut inte att de var, jag tyckte att de var lika bra som Färjestad, om inte snäppet bättre. Hade lite svårt att göra mål. Innan det spöade man i Malmö borta, stark insats. Och innan det så torskade man norrderbyt mot Luleå med 2-1, en jäkligt jämn match. Jag tycker ändå att de senaste 3 matcherna så har man faktiskt varit ganska bra. Så man ska inte luras av resultatraden kanske på Skellefteå. Nej, exakt. Så jag väljer faktiskt att kliva ner lite och spika Skellefteå, för jag tycker att man är ett bättre lag och man har gryende form mot ett Brynäs som är sämre och framförallt är nog lite skakad efter den usla prestationen senast. Ja, men vi värderar på samma sätt. Vi tycker väl att Skellefteå är ett bättre lag. Vi har också spikat tvåan. Softcoachen är ett speltipsmatchen och spelar Oskar Möller över 0,5 poäng. Snyggt. Ja. Det är fint värde också. Det var typ 45%, så det är skönt att hitta en spik till 45%. Ja, verkligen. Så kan man lägga mer tecken på andra matcher. Ja. Ja, andra matchen då. En riktig toppmatch. Djurgården-Luleå. Verkligen. Det har ju blivit de senaste åren blivit riktigt rivalmöte, riktigt hatmöte faktiskt. Ända sedan tacklingen från Forsberg på Fernholm för en massa år sedan så har det alltid varit väldigt stökiga matcher. Jag älskar ju sånt där, sitter kvar ändå. Nej, verkligen. Och sen Helt har ju... spelartrupper, nej Ja, exakt. Men sen har ju Luleå också Robin Kovacs, urgnagaren som faktiskt var Djurgårdare tidigare. Men han är ju riktig hetsare och är riktigt hatobjekt hos Djurgårdspubliken. Så det brukar alltid bli rätt tajta matcher. Och norrlänningarna, de är väl inte kända för att älska stockholmare heller, så det brukar Nej. bli mycket hets där uppe också. Kan smälla ikväll alltså. Verkligen. Så det blir nog en jävligt rolig match. Typ slutsåld på Hovet, vilket är jäkligt kul. Ja. Du ska dit? Djurgården... Nej, jag ska faktiskt inte dit. Nej, okej. Vi får se lite. Jag kanske hinner se sista 2 perioderna, men Ja. middag bokar innan, så det är lite sent. Jag fattar. Men jäkligt ovis match. Jag menar, Djurgården är bra på hemmaplan. Saknar ju fortfarande Josefsson, även fast det viskas lite om att han är på väg tillbaka. Okej. Även Reideborn har ju varit borta. Viskas även lite också att han kan vara tillbaka ikväll. Så jag menar, det är ju Djurgårdens faktiskt 2 bästa spelare, så det här har man ju saknat verkligen som fan. Och samtidigt, jag menar, Luleå har ju varit i jätteform. Har ju bara torskat en match senaste 10 matcherna. Sen kan man kolla på Luleås resultatrad, så jag menar, senaste 10 så har man ändå spelat 5 lika, var man har vunnit alla på övertid. Så det brukar oftast vara rätt jämna matcher, även fast man har varit starka där. Så jag tycker att det är en oviss match. Så jag väljer att måla på här och helga det. Vi har gått på en singeletta på Djurgården mest för att ettan står 40%. Det är inga fel att gardera, men vi tycker att det är en vettig spik här. Så hemmafördelen väger tungt här. Ja, verkligen. Spännande. Ja, den ska bli en jävligt rolig match. Tvåa mot fyran då, Luleå som ligger tvåa och Djurgården fyra. Match 3, Frölunda-Örebro. Två lag med fin form. 4 vinster på sina 5 senaste. Och från Frölunda och Örebro har ryckt upp sig med, ja, de har 5 raka. Ja, verkligen. Jag menar, senaste 5 matcherna så är Örebro SHLs hetaste lag. Och kikar man även på bakomliggande statsen, som jag brukar ändå grotta ner mig lite i, så leder man faktiskt Corsi-statistiken nu och liksom har från Vad en heter det? Oh, sorry. Corsi, Ah, Corsi. som, ja, exakt, Vad som handlar innebär om, det? det handlar om avslut i rätt lägen. Ja.
Så jag menar, där Örebro låg i botten i början på säsongen, men har det senaste egentligen, ja, varit 15 matcher när jag kikar på, varit det bästa laget. Så rent statistiskt så ska det också gå bra för dem, vilket vi har sett de senaste 5 matcherna. Och kikar vi på kupongen så är ju Frölunda jättesträckade och Örebro står väldigt lågt. Så kryss 2 till 30%. Exakt, så jag kommer spela kryss 2 här. Även fast jag tycker det är klart att Frölunda är ett lite bättre lag och sådär. Men någonstans måste man jaga värde, och det finns ett otroligt värde i kryss 2 här. Så jag kör kryss 2. Nej, det är inte som Bobby som spikar favoriterna. Nej. Nej, jag gör ju detsamma sak, så jag ska inte vara, vara sån. Ja, nej, men Örebro då, de har lyft sig, de behöver klara, är de aktuella för slutspelare? Om formen håller i sig? Alltså det beror lite på hur dåliga, vet du, de andra lagen kommer vara. Alltså jag menar, Brynäs sjunker som en sten och Linköping har varit riktigt usla senaste tiden, så jag menar, fortsätter de två lagen vara dåliga, och även Malmö som sladdar lite, så har jag absolut chans. Även fast jag tycker rent kvalitetsmässigt på truppen så är man lite efter framförallt Malmö och Linköping. Okej. Ja, det är spännande. Vi får se hur den matchen slutar. Vi båda spelar kryss 2 där. Match 4, Linköping-Växjö. Ja, Linköping som har gått lite tungt men tog en efterlängtad seger senast mot Timrå. Växjö kom i fin form. 4 vinster på de 5 senaste. Verkligen. Och jag menar, jag kikade bådas matcher nu senast. Jag tycker att, jag menar, visst att Linköping bryter sin negativa trend, men man får ändå komma ihåg att det är mot Timrå som är liksom sämsta laget i hela serien. Ska man ju vinna ändå. Såg även Växjö-Djurgården, där jag tycker att Växjö fortsätter ju vara så sjukt bra defensivt och fast är jättebra i målet. Så jag menar, ja, Växjö 3 raka vinster, så jag väljer att spika. Ja, vi gör likadant, vi tror på Växjö. De har väl imponerat mest på hemmaplan, men mot Linköping borta och med formen i ryggen så känns det som att de bör greja 3 poäng här. Ja, verkligen. Och jag menar, de står bara i 45% nu. Så det är en fin spik det också, tycker jag. Ja, absolut. Match 5. Malmö, HV71. Malmö som 3 raka torsk. HV har också gått rätt tungt. En seger på sina 5 senaste. Ett oviss match enligt oss. Ja, verkligen. Jag tycker kanske att det är omgångens ovisaste match. Väldigt svårt att vi har ju flera i stugan har ju riggat HV nu under eller framförallt under liksom januari och i början av februari, där man var mycket bättre än tabellen visade, men nu har man inte varit så bra senaste tiden. Ja, framförallt ganska svårt att göra mål, så nej, ovis match, och jag tycker ju att det är svårt, för jag tycker inte Malmö är särskilt bra heller. Så jag väljer liksom att gardera på det, så jag helgarderar. Du körde en andra helgardering. Vi var nära på helgarderingen här. Men vi håller inte riktigt med om att Malmö ska vara favoriter, så vi känner att det finns mer spelvärde att spela kryss 2 här. Softcoachen har ett poängspel även här. Händemark över 0,5 poäng. Spännande. Går att hitta till, ska vi se, runt 2 med pengarna, så det är ett spännande spel. Verkligen. Vi går in på sista SHL-matchen på kupongen, Rögle-Timrå. Rögle som de gjorde väl bra senast mot Luleå, fick med sig en poäng. De har gått bättre, vunnit sina 3 av senaste 5 matcherna på hemmaplan. Nej, men jag menar, senast mot, jag menar, Luleå är ju liksom ett topplag, och jag tyckte faktiskt att Rögle var det bättre laget senast, att Luleå hade ganska flyt, att Lassen inte var så bra i kassen som man var, och jag tycker att, liksom, att Rögle var riktigt bra. Man ställer sig idag mot Mora som är ju, som jag sa tidigare, det sämsta laget i serien. Så känns det som en jättesund spik. Ser absolut, liksom, det är hyfsat. De står jätteöversträckade, de står i 78%, så det är över det här, men jag har väldigt spik i Rögle. Det känns som att det finns inget annat spel man kan spela. Ja, vi håller ju med dig om att det är Rögle som ska vara jättefavoriter här. Men vi tycker att de är lite väl favoriter, så vi har faktiskt valt att helgardera den här. Det är vår första helgardering på kupongen. Det finns helt enkelt ett spelvärde här. Men som sagt, Rögle ska vara favoriter. Och det tycker även Åkesson som har spelat minus 1,5. Som ni kan läsa på hemsidan. Eller 2-14, så om tycker det finns värde där så in och rygga.
Sen kliver vi in i två NHL-matcher då. Vi börjar med Columbus-Philadelphia. Två lag som krigar om slutspel. Verkligen, och jag menar Columbus, det var mycket snack om att de skulle trada bort Panarin. Nu blev han kvar. Jätteintressant. Tradade även till sig Duchene Just från Ottawa. Så de har verkligen förstärkt nu under sista dagarna på transferfönstret. Vi stängde ju det förra. Philly då, de tradade bort Wayne Simmons. Ja, exakt. Simmons som haft en liten tung säsong. Har ju kanske inte varit så bra som man brukar vara. Så ja, det är klart att de tradar bort en viktig pjäs. Det Men blir han... kulturbärare också för klubben, eller? Exakt. Exakt, han har ju varit den liksom, han, Jiro, Voracek, utan det har varit de tre som har varit de tre som verkligen burit lagen under flera säsonger. Så det är klart att det är tapp, och jag tror att, jag menar, han är en speciell karaktär på planen, så jag antar att han är en ganska speciell karaktär i omklädningsrummet också. Så. Jag såg någon så här, det var ju Winter Classic något år med Philadelphia, och då var han en riktigt skön karaktär. Man gillade honom skarpt. Ja, verkligen, verkligen. Men jag tror ju stenhårt på Columbus här. Men som jag alltid tjatar med sändningen, att man kan aldrig ta bort krysset i NHL-matcher. Så jag kör ett kryss. Vi väljer att helgardera den här matchen också. Vi anser väl att det är en så pass viktig match. Det är väl liksom, det är en jätteviktig match för slutspelsplatsen alltså. Absolut. Vi håller Columbus lite mer som favoriter. Ja, Philadelphia kommer kriga på. Ja, verkligen. Match 8 då, New York Islanders Toronto. Ditt Toronto. Verkligen. Toronto satt ju still i båten under trading deadline, vilket var en liten besvikelse. Jag hade hoppats kanske på någonting, men ja. Var det några spelare som var på tal eller? Ja, men det snackades lite om att man skulle liksom stärka försvarssidan, även fast man förstärkte med Jake Muzzin för ett par veckor sedan. Men ja, det var väl ingen jättehette snackades om heller, om man ska vara ärlig. Men ja. Toronto är ju som de är, lite så här upp och ner, men har ju tre raka vinster nu. Så ja, spännande match. Islanders har ju varit också liksom ett lag som alla snackade ner inför säsongen, men har väldigt bra. Sen har... Överpresterar de eller är de så pass bra? Ja, jag tycker faktiskt att de överpresterar. De har ju, jag tycker inte att de har den spetsen som krävs för att vara ett topplag. De hade ett lite tyngre nu. Nu har de ju vunnit lite senaste tiden. Men ja, jag tycker att de överpresterade lite. Och tycker väl kanske inte att de borde vara där de ligger i tabellen. De ligger fyra just nu. Så, men svår match. Hemmaplansfördel väger ju alltid tungt. Tront och heta känns som en solklar helgardering. Vi är eniga med dig. Vi helgarderar den här också. Vilket gör att vi får, ska vi se, de här raderna. Vi lägger upp dem på hemsidan så hinner ni inte med att se alla tecken här så kan ni gå in på bettingstugan.se och kolla. Du hade även tänkt reka några matcher men fick lite tidsbrist. Det är ju några som Nej, du flaggar för. verkligen, och det är ju Örebro som vi var inne på. Alltså Örebro står alldeles för högt. Man stod i 4-30 när man kom ut, och då har man ändå fem raka vinster, vilket jag tycker att det är helt sjukt. Att, klart att vet du, Frölunda ska vara favoriter, men inte till de oddsen nu. Så jag menar, jag säger bara till alla, in och fånga Örebro så snabbt det bara kan. För den har dalat och den kommer fortsätta dala. Sen ska ju Frölunda som sagt vara favoriter, men det finns ett extremt spelvärde i den matchen. Har du något mer? Det var någon mer du flaggade för? Ja, jag har ju varit inne lite på att, ska vi se, ja men det var i Växjö då, som jag tyckte var bra senast mot Djurgården. Jag tycker Linköping inte är särskilt bra. Så jag tycker att Växjö, de står i typ 2,35 nu rak. Tycker jag är jättevärd i. Så det är ju två lite, det är inga två jättebanker, men det är två spel med otroligt spelvärde i. Så ja, flaggar för båda. Ja, Växjö 2,37 ser jag nu ja. Och Örebro står ju 3,89. Där kan Ja, man exakt. spela kryss 2 säkert. Verkligen, och den kom ju ut i 4,30, så det var liksom, ja, den är alldeles för hög. Ja, du får fan 2 gånger pengarna, ja, lite mer på dubbelchans på Örebro.
Ja, det är värre. Ja. Nej, men grymt då, Kulan. Då tajmar vi in. Då har du 2 minuter till godo till mötet också. Det är perfekt. Ja, men verkligen, verkligen. Men jag menar, om man kikar på våra rader så kan det nog vara rätt bra värde i dem. Vi väljer ju bort en del favoriter och lite sådär. Så jag tror, fan, det kan bli lite värde. Ja, det är ingen... jag håller med. Det är ingen Bobby. Nej, fy fan, vad taskiga. Ja, fin, vad ska han göra? Han satt i alla. Ja, exakt. Tack. Ja, även grymt. Tack så hemskt mycket för idag, Kulan. Riktigt bra snack. Ja, tack. Ha det bra. Detsamma, gubben. Tja.